Ja, skulle det nu vara så att någon får för sig att bryta sig in i något av lastutrymmena, gasolutrymmet eller lastutrymmet exempelvis, så är ju bilen larmad. Det är klart, då blir det lite jobbigt att fortsätta att bryta sig in och ta grejer. Tjenare på er! Nu har jag varit på posten, bland annat. Jag har gjort en jävla massa andra grejer. För imorgon är det fredag. Då vet ni. Det är den där goa dag fredag. Fan, jag älskar fredag. Men nu har jag varit på posten och har hämtat ett paket. Jag tänkte jag skulle dela med mig av innehållet i det paketet. Jag såg att Hjärtmans hade ett erbjudande på en grej. Och det var bara över helgen. Så jag var tvungen att tänka fort, om man säger så. Så vi ska öppna den här, så ska jag visa vad det är för någonting. Men det är en grej som faktiskt Sivan sa. Köp dem, sa hon bara. Det är lampor. Och de här lamporna är lite speciella. Eller speciella, men jo, de är i förhållande till de lamporna som vi har i husbilen, originallamporna, så är dessa lite speciella. De här lamporna de har som en liten USB, ett litet USB-uttag där. Därför så ska vi sätta dem vid sängen, vid huvudändan vid sängen. För då, det är rätt käckt faktiskt när du går och lägger dig och så kanske du ligger och surfar med mobilen. Och så ska du sätta den på laddning innan du somnar. Då har man uttag i lamporna. Och då har vi varsin lampa med varsitt USB-uttag och så kan vi ladda våra telefoner. Och de här har LED-belysning och de är på 1 watt, de här LED-lamporna tror jag. Så de drar ingenting i princip. Väldigt käcka. De är dyra. Jag vet inte vad de kostar ordinarie, om det var 400 spänn styck eller någonting sånt där. Nu kostade de 200 någonting. Under en helg, en drive de hade på Hjärtmans. Därför så slog jag till och köpte 2 stycken. Så nu ska jag installera dem där bak, tänkte jag. De lamporna, det finns kanske en eller annan hobbyägare där ute som kanske har funderingar på att byta sina lampor också, eftersom de är gamla och det kanske inte fungerar. Det syns inga synliga skruvar på de här. Så man undrar, hur fan sitter de fast? Men det var faktiskt väldigt enkelt. Man bara skruvar på hela konsolen. Så lossar lampan och den här plastkåpan som är här. Den lossar ifrån själva fästet. Och då är det bara att skruva loss det. Och här sitter den fast i en sockerbit. Så att hur enkelt som helst. Ursäkta, för då kan jag ha de lamporna som reserv. För det är någon lampa som det saknas. En skruv till det här glaset och så. Plus att den här glödlampan ska jag ha i en annan lampa där borta. Så det blir jättebra. Då ska man ju få USB-uttaget åt rätt håll. Så att inte det inte pekar in emot väggen. Det får man gärna tänka på. Så. Nu har jag varit i garaget och gjort hål. Så att jag kan dra ut kabeln. Eftersom mina kablar kommer vid sidan om, så kan jag kan inte skicka dem ner rätt i där, utan jag måste in den vägen när jag ska skruva upp den här lampan. Så jag borrade helt enkelt 4,5 eller 5 mm hål och så satte jag lite krympplast eller krympslang på kabeln så att inte den ska skava i det hålet där då. Så nu kan vi skruva upp dem. Ah, det kan inte bli bättre. Kanon. Den kan man vrida runt så här. Precis som man vill. Det var alla käckt då, om man har en sänglampa med USB-uttag i. Kan man ligga och pilla med mobilen och så bara man sätter i den där och så laddar och så är den fulladdad på morgonen. Nu har det faktiskt gått några veckor sedan vi installerade de här 2 USB-lamporna. Och det har varit jättekäckt faktiskt. När man ligger i sängen där och pillar med mobilen och så märker man fast jag måste ladda mobilen över natten. Så bara man kopplar in det i lampan. Det vi saknar lite, det är någon bonad som man kan sätta på väggen där bak. Det letar jag efter nu. Någonting i tyg som man kan lägga ner mobilen i. Och så kabeln också sticker ner där.
Det är någonting som vi skulle vilja ha. Och så skruva fast på väggen där bak. Jag vill inte ha någonting i trä eller plast eller något. Utan jag vill ha någon mjuk väggbonad helt enkelt. Som ett fack. Som en liten tidningsfack. Lite som de där fackerna som är där då. Där man kan ha grejer i. Fast som vi kan skruva fast på väggen. Det hade varit görsäkt. Nu ska vi titta på lite andra grejer som jag har köpt faktiskt. Elektrisk spisplatta. Och den är på 1200 watt. Och den är graderad från 0 upp till 5. Och jag har provat den. Den fungerar alldeles utmärkt. Den ska vi ha där nere istället nu. Jag tänker så här att... ofta vet jag inte, men ganska ofta så kommer man ju stå på campingar där det finns ström. Och kan man då utnyttja en elektrisk platta istället för att utnyttja den gasolen man har i bilen. Det är ju ofta det räcker med att man kan ha tillgång till en platta. Man ska koka vatten och sådär då. Så sparar man ju lite gasol varje gång man är på en camping och har tillgång till ström då. Och 1200 watt är inte så mycket, så då klarar man sig lätt på 10 ampere, till och med på 6 ampere tror jag det skulle fungera. Så nej, jag tyckte det var en check investering. Den kostade inte så många kronor, den var lätt, den väger inte mycket. Vi hade en tanke på att köpa en induktionshäll, men den är mycket större och klumpigare. Plus att du ska ha en induktions... kastrull och sådär till den då. Så att nej, vi hoppade det. Och så är den på 2000 watt. Den här är bara på 1200. Så att jag tror det här blir skitbra. Pryl nummer 2 vi har köpt. Det är ett kolmonoxidlarm. Det ser ut så här. Det är en jäkla check grej. Det är nämligen så. När man bor i trånga utrymmen. Av olika anledningar så kan luften bli väldigt dålig. Den kan bli förgiftad av kolmonoxid. Alltså när syret försvinner och ersätts av kolmonoxidgas. Så det är livsfarligt. Man kan ligga och sova och så somnar man bara och så dör man. På grund av till exempel en gasolvärmare. En gasolspis och så vidare. Det finns massa olika saker som kan påverka luften så att den blir förgiftad helt enkelt. Och det ska inte förväxlas med ett gaslarm. Det finns separata gaslarm också. Det är en billig investering. Den här har ett inbyggt batteri som inte går att byta ut. Det finns en dekal som talar om när den är tillverkad och hur länge det räcker. I 7 år räcker det här batteriet. Den här kan man sätta antingen med ett fäste som man skruvar upp eller sätter med dubbelhäftad tejp. Jag tror skruvar upp kanske är det bästa. Och så finns det ett litet fäste som man trycker fast här bak. Och så kan man ställa den på en bänk eller en bord eller på en sängmöbel. Man kan ju ha dem här hemma också i villan eller lägenheten om man känner för det. För att vara säker på att man inte råkar ut för någonting sådant. En billig investering, kostar några hundralappar. Så finns på massa olika ställen att köpa. Det var pryl nummer 2. Pryl nummer 3 jag har köpt. Det är en brandvarnare eller en rökvarnare. Och en sån här liten check hade vi i båten. Och den funkar alldeles utmärkt. Det har inte brunnit i våran båt. Det var inte så jag menar. Men det räcker ju att man lagar mat på spisen eller i ugnen. Du har någonting inne i ugnen och så är det någonting som bränner vid och så börjar det ryka. Och då börjar den tjuta direkt. Och det har vi råkat ut för så vi vet att det fungerar. Den är liten och smidig. Man kan sätta den i taket någonstans där det passar bra. Också en billig investering. Vi har en brandvarnare som det har saknats batteri i. Och vad händer då? Den blir ju aldrig ditsatt. Nu köpte jag den här med batteri. Det är bara att starta den, sätta liten. Och den funkar i flera år. Så också billig investering. Pryl nummer 4. En brandfilt. Också väldigt bra investering. Står du här och lagar mat och grejer. Och så har man glömt någonting. Ett papper eller någonting ligger vid gasolspisen. Och så börjar det brinna. Du får panik. Då hänger den här vid sidan om. Lägligt någonstans vid spisen, i närheten av spisen, så att man inte behöver sträcka sig över spisen såklart. Och så sliter man tag i de här två, drar ut brandfilten, lägger det rakt över det som brinner. Och så förhoppningsvis så får man släckt branden. Tycker jag också är något som man bör ha i bilen alltså. Pryl nummer, är vi på 5 eller? Jag tror det är 5. Den här. Det här är en liten värmare. Och...
Alltså, den är så kompakt. Så min första tanke var väl kanske att den delar ju inte funkarna speciellt. Alltså. Men jag har provat den här och det blir mycket varmare än vad man tror. Och den är på 500 watt, vilket är kanon. Den drar inte speciellt mycket ström. Vi har ju haft lite olika typer av värmare här i bilen eftersom vi har varit ute i vintras, eller två vintrar på raken nu, och testat lite olika saker. Vi har en elektrisk värmare här fram och så har vi haft en bak på toaletten, en liten större. Men den är så otymplig den stora, så min tanke var att köpa en mindre och ha även på toaletten. Och då tänkte jag, den här blir ju perfekt att sätta i taket, för vi har ett uttag uppe i taket. Det måste jag prova, tänkte jag. Och den här verkar skitcheck. Det kommer rejält med värme från den, trots att den bara är på 500 watt. Jag har inte gjort mer än att jag har provat och känt hur mycket värme det kommer. Det finns en timer och man kan ställa in temperaturen. Jag vet inte om den är reglerad på ett sånt sätt så att den stänger av sig när temperaturen är nådd och så vidare. Det måste jag ta reda på. Nu har jag faktiskt testat den här lite grann. Och det finns två hastigheter på fläkten som du kan ändra på. Det finns en timer och den kan man ställa mellan 0 och 12 timmar och det är när du vill att den ska sättas på då. Så om du vill att den här ska starta 6 timmar senare så kan man ställa in det eller 8 eller 10 eller 12 timmar då. Det är steglöst 0 till 12 timmar. Och på låg hastighet så låter det inte fläkten speciellt mycket tycker jag. Så att, nej, jag tycker det verkar vara en check grej. Det är ju ingen stor värmare. Det är en jätteliten värmare. Men 500 watt ger den definitivt. Det blir varmt. Och termostaten är så att när temperaturen är uppnådd runt den här, den inställda temperaturen, så stänger den av sig automatiskt. Så det är inte så att fläkten står och går hela tiden. Utan hela den här värmaren stängs av då och så startar den igen när temperaturen sjunker. Så det tycker jag är jäkla bra. Jag var nere på posten och hämtade ett litet paket. Och i det paketet så har vi fått ett lås. Och det har jag ju våndast lite över hur många lås jag ska köpa till bilen. Jag bestämde mig för att vi ska ha ett extra lås på bodelsdörren. Nu kände jag att det vill jag göra det lite svårare för tjuven att komma in. Men så började jag fundera på, då såg jag nämligen att man kan köpa sådana här tulelås i trepack också. Då tänkte jag, fast man kanske ska sätta ett lås på luckan till lastutrymmet och kanske ett lås till luckan för gasolutrymmet. Men så tänkte jag, fan, så det kanske inte meningen att bilen ska se ut som ett Fort Knox liksom. Då skapar man ju ändå mer intresse hos tjuven att bryta sig in. Det var i alla fall min tanke, så jag släppte det. Vi nöjer oss med ett extra lås på bodelsdörren, det tycker jag känns bra. Och sen så kanske vi ska ordna någonting från insidan också när det gäller dörrarna till passagerarsidan och förarsidan. Det blir en annan grej det. Men min tanke nu var att jag ska helt enkelt installera det här låset och så ska vi öppna den här lådan och se vad som är där i. Personligen tycker jag det känns som en bra grej. Det gör ju det bra mycket svårt. Det är ju ganska enkelt tror jag att ta sig in i en sån där jäkla bodelsdörr. Med en kofot så är det ju bara att öppna dörren mer eller mindre. Men det blir ju mer problematiskt med ett extra lås såklart. Fokusera på detta. Och som ni ser så är det en kant på denna. På detta låset. Och det är för att det finns utan den här kanten också, så att man bultar i den plattan som är där. Då är det fyra hål här. Och så sätter man skruv rakt igenom väggen och så muttrar och en platta på baksidan. Men på våran bil så går det inte det. Man kommer inte åt någonting där, utan det är igenbyggt för kylskåpet. Och då finns det en lösning där man skruvar fast låset i karmen. Och ett sånt jag har köpt. Och det tänkte jag vi skulle prova nu och se hur det funkar. Om hur krångligt det är eller hur enkelt det är att få det löst.
Och det är inte mycket mer än det här låset i förpackningen. Och så två nycklar och två skruvar. Ja, då har jag våndats lite här fram och tillbaka var jag ska sätta det här låset. För grejen är det att enligt instruktionen så krävs det 5 mm. Det är vad den här tjockleken på plåten behöver, så att säga, i mellanrum mellan dörren och karmen för att det ska fungera. Men då är det ett annat litet problem som man inte talar om när man tittar på instruktionerna för det här låset. Det är att varje dörr har en gummilist. Och den gummilisten, när den kommer och ska förbi låset, så nyper den och fastnar. Och den vill inte gå förbi. Då får man ta fingrarna och vända på listen, trycka in listen. Då går dörren fint förbi. Jag vill ju inte varje gång jag ska stänga dörren behöva trycka på listen för att det ska fungera. Och när du ska stänga dörren från insidan, då kan du... Nej, det går inte att hålla på och fundera på det. Och då har jag försökt liksom kolla var jag har så pass mycket springa så att listen går förbi utan att jag ska behöva putta på den. Och då har jag hamnat här nere. Det är en liten bit nedanför låset. Och det har egentligen ingen betydelse, det tycker jag inte. Det har ingen större betydelse. Tanken var väl kanske att jag skulle kunna sätta denna där låset är. Av den enkla anledningen att när man skjuter fram den så kommer den att täcka handtaget som man öppnar dörren med. Så att inte det går att, det går helt enkelt inte att dra i handtaget och försöka öppna dörren på grund av att den är i vägen. Så det blir liksom man låser dubbelt. Dels att den är låst med det vanliga plus att den låser även handtaget och ett extra lås i vägen för dörren då. Men så gick inte att lösa det då eftersom här blir för tajt. Och då närmaste stället, det blir här nere. Och det har ingen betydelse, det funkar alldeles utmärkt där. Då är det liksom, då är ju dörren låst både där och där då. Och här går dörren fritt med gummilisten utan att den hakar fast. Men det är någonting man ska tänka på. Man får kolla på sin dörr och har man 5 mm så är det okej. Men man måste ändå tänka på att man har en gummilist som ska förbi det här låset också. Jag har satt låset där det ska sitta. Och så har jag tagit en penna och så markerat var hålen ska vara någonstans. Och så har jag gjort ett litet könslag i mitten där jag har markerat så att borret inte bör åka iväg sig utan borret verkligen stanna där det ska vara. Så nu börjar vi med att borra ett hål här. Funkar perfekt. Så, nu har jag äntligen fått till det. Det tog en liten stund, måste jag säga. Jag har hållit på att fundera fram och tillbaka flera gånger. Grejen är att eftersom det är en liten, liten kant på den här dörrkarmen. Och jag vill inte fördärva den karmen genom att slipa bort för den här. Det skulle man kunna göra, men det vill jag inte göra. Och jag har inte sett att man har gjort så någon annan stans där man har installerat dem här heller. Så att det jag fick göra det var att hitta brickor som hamnar på baksidan om den här lilla flärpen som jag har skruvat fast i karmen nu. Så att inte låset vill vika sig utåt när man drar fast skruvarna då. Och till slut så hittade jag brickor som jag fick till perfekt där bakom. Så nu ska jag limma det här och så skruva dit det helt enkelt. Och då ska jag limma på den stora plattan där så att den blir limmad mot väggen. Och så limmar jag lite grann bakom skruvarna och så skruvar jag in skruvarna. Jag tar en rejäl klick här i mitten tycker jag, eller en sträng. Jag sätter några
klossar det med ett skumgummi bakom. Bara lite försiktigt, för då spänner jag låset åt det hållet. Jag trycker låset lite grann bara. Inte mycket, pyttelite bara. Det är såna här... hur ska jag visa dem? De är liksom koniska, smala, och så blir de tjockare. Så kan man trycka in en från varje håll, så spänner man upp det lite. Då trycker man låset emot försiktigt så. Inte hårt, bara lite försiktigt. Så att man pressar den där emot. Och så fastnar det fint så. Nu sitter den ju både med långa skruvar rakt in i karmen, plus att den är limmad här på baksidan, och det är väldigt starkt. Det är starkt som fasen, det är limmet. Och vad jag ska göra nu faktiskt, man kan ta bort limmet efteråt när det har torkat. Det berättade jag även när jag gjorde solpanelen där uppe, att går man dit dagen efter innan det har härdat riktigt ordentligt, så kan man ta en liten plastskrapa och ta bort det. Men jag vill inte ha minsta lilla repa på bilen här, så jag ska ta bort det nu när det är mjukt. Sen är jag färdig. Ett lås. Ska vi se hur det funkar. En sak som slog mig. Och det är jävligt lurigt. Det ska ni tänka på när ni köper sådana här lås. Jävligt lurigt är det. Och jag gillar det inte alls. Det är ju nämligen så att nycklarna öppnar man låset med. Men du behöver inte nyckeln för att låsa låset. Du bara trycker in knappen. Som ni ser, när den är, alltså när låset är upplåst, så kan du bara skjuta för det och så trycka in knappen. Och vad händer om nyckeln ligger inne i bilen då? Det får den inte göra. För då kan du inte låsa upp låset. Så att det är en grej att tänka på också. Ett annat tips som slog mig nu när man ska jobba med lim eller shit, sånt här som jag använder när jag limmar fast den här nu, för att ta bort det. Det finns på Biltema, Jula, alla de här stora varuhusen som säljer biltillbehör och sånt. De har speciella rengöringsservetter på burk som är kanonbra att använda till det här. Men vanliga sådana här städservetter går också att använda. Men de har inte riktigt samma aggressiva... lösningsmedel i som de här man köper i biltillbehörsaffärer då. Men det går att använda de här också. Och det jag använder, det är en liten plastskrapa. Så inga metallskrapor eller någonting sånt när man ska ta bort kittet efter det. Så, nu kan man ta den här fuktiga städservetten och så kan man torka längs kanten runt här. Ha, det var allt för den här tips- och tricksrundan, tror jag. Lite olika grejer så. Det är sånt som vi håller på med nu, eller jag håller på med innan vi drar iväg till Tyskland, Schweiz, Frankrike. Eller Frankrike, Schweiz, Italien kanske. Massa Italien kanske. Spanien. Ja, det blir massa roliga länder i sommar och höst och vinter. Och jag vet inte fan hur länge vi ska hålla på. Vi får se. Men det blir en lång jäkla resa. Och skitskoj ska vi ha. Så nu håller vi på att fixa och dona lite. Det är därför det blir lite såna här tips- och tricksfilmer. Men på fredag så ska vi på en liten husbilsträff. Det blir nästa film efter detta. Så vi syns i nästa film.